Du Simon, den där urringningen, den får ju Paradise Hotel och blekna. Det syns som någon har kastat hit en hel höstack på. Skit i samma, du har världens teknik. Matt Corby är absolut ingen enkel sångare att tolka. Det som är lite tråkigt är att du hade fullt fräs hela tiden, för du har en jäkla fin ton också när du sjunger svagt. Men galen performance. Vad är det gnäller? Jag är fan betongklossigt. Det här är ju kongfälla redan nu. Det enda jag har att säga till dig, Simon, är bara...